God morgon, god morgon, god morgon! Klockan är typ snart 29, 11 över 9 så ska jag ta min spårvagn så att jag måste ta mig upp lite snabbt så jag ska i alla fall ta en macka eller så, för annars så kommer jag vara för hungrig för att ens överleva. Men välkommen fram till dag nummer 3 på min vloggmånad. Så jag kanske ser ut som en potatis, men jag tänker ändå på mig luva för att mitt hår är mer än kaos och så spårar på väg till jobbet nu och jag har min påse med allting för att jag har ju en jobbväska som även är min sån här on the go till partyväska också. Så att väskan ligger hemma och så brinner, så det är därför jag har snackat om att jag eventuellt ska hem till henne. Men hon slutar inte för 20.00 på måndag till fredag. Och då är hon inte i stan för 21. För hon jobbar i Finspång. Så man bara, hörru du, hur ska jag kunna hitta få mina saker nu? Nej, så att jag har min påse här och det är allt man behöver. Så jag är på väg till jobbet. Ska jag jobba 10-16, vilket kommer att göra en halvtimmes rast om jag har räknat rätt. Men matte som sagt, det har aldrig varit riktigt min starka sida, så ni borde själv veta för det här laget. Då vi sätter tull och jag ska veta på min buss som jag ska åka till ingenstans. Det är bara 5 minuters väntan och det är inte kallt, så det är inte så jobbigt. Och jag har hållit på att ställa smink just nu, så att Fredrik har undrat sig lite väl mycket nu under efter julen. Men jag tänkte så här, innan julen så handlar det allting att man ska tänka på andra julklappar och sånt. Då kan väl nu få handla lite om mig för en gångs skull. Jag ska köpa smink, kläder, jag har köpt allt möjligt. Och då får man unna sig där. Så, då taggar vi en halvtimmes rast, men det var så jävla jobbigt. Alltså vi har en glassmaskin och milkshake-maskin. Och just milkshake-delen, den går inte att lita på. Alltså man går ifrån och bara, lala, jag litar på dig. Men nej, så fort du bara blinkar, den bara rinner över. Så att jag råkade göra så att det var yoghurt-milkshake över typ halva golvet. Det rullar på, det som var. Jag tycker jag ska jobba imorgon för vi har finbesök. Så att det gråter vi nasamarbete för jag gör efter det här eller efter idag. Jag vet inte om jag släpper paket sen. Men nu ska jag äta, njuta av livet och bara ta det lugnt. Jag bara springer runt här i en cirkel. Men som sagt, det går bra. Jag får cash. Alltså jag kommer få jävligt bra lön nu. Alltså jag tror jag kommer få närmare 10 000 säkert. Hur du har dubbelbetalt och lite extra och sånt där. Så I can't complain really. Äntligen slutat, så nu dags att gå mot bussen! Nej men gud, vi ska få fin besök imorgon och ja, vi märker lära oss se hur det går. Men jag skojar, det kommer gå helt kalant som det gjort idag. Så, det var så kul, det kom en buss, eller kom. Ja, det kom en buss där, vi såg en människa bara välde ut. Men ingen skulle till oss, alltså alla gick in, alltså shoppingcentret. Så man bara, hallå, har ni beställt en buss för att åka och shoppa eller? Inte direkt så att vi är Ullared. Oh, we're done, guys.
Centerpartiet 82.45. Du är på väg hem med mitt paket och du väger lite mer än vad jag trodde. För alltså jag trodde bara, jag har bara beställt en skjorta och ett par jeans. Jag beställde strumpor, t-shirt, mer jeans. Alltså jag har beställt lite allt möjligt egentligen. Och typ 7 saker. Så att paketet vägde lite mer än vad jag trodde att det skulle göra. Men alltså hon som alltid är där, det här är inte mina paket. För det är antagligen där eller i pressbyrån. Men jag gillar mer pressbyrån för det. Okej. Det tar 5 minuter extra att gå ut max, men ändå. Man får ju vara lite lat. Men i alla fall det jag hämtar ut. Alltså hon är så trevlig och gullig och snäll. Nej, jag tror att hon gillar mig. Så nu ska jag gå hem det här. Jag antar jag en hal imorgon eller idag. Det är något som värsta såhär wannabe-kändisen. Men jag ska ju tänka att det är mycket lättare att visa upp i videoformat eller sitta foto och hålla på bla bla bla. Så att det skulle vara kul. Nej, så nu går vi fall här. Ska hem. Vi ska äta. Vi ska inte jobba så mycket mer. Vi ska ha det lugnt och chill. För vi ska jobba, jag ska jobba imorgon med. Fast det är bara 12-16 som chefen sa. Ja, får vi inte sova imorgon? Jag bara, ja. Jag får ju sova till typ. Jag vet inte, jag ska se om pappa kan rysa mig. Fast han jobbar väl? Ja, pappa jobbar ju. Det är ju vardag, fan. Eller? Det är fredag imorgon. Det är ingen aning. Jag ska vara hem nu. Bara njuta av livet. Sen lär vi märka se vad som händer. Hallå! Så gud, alltså jag råkade somna till lite så jag var lite trött, men det får man vara. När jag får börjat äta så har vi lite, vi har så här couscous. Jag vet inte om det syns så mycket, men jag har lite kastel med ost. Lite sås för man kan inte få för mycket. Så har vi sett att gud, det är så här barnkäft som alltid drack till mig på, alltså när man var yngre. Och sen så är det lite paj till efterrätt, men det får ni se sen. Men som sagt, det är lite... Och sen är det massor med ost. Alltså man kan aldrig få för mycket ost. Lär er livets motto. Man kan aldrig äta för mycket ost. Och till det här så ser jag lite på såhär... Nej, inte svenska. Alltså typ så här American Masterchef och blir bara... Alltså hur kan de laga detta? Alltså jag kickade upp till brothers koka makaroner och de gör... middag som skulle kunna serveras på en 85-stjärnig restaurang. Men nu måste jag få logga in igen för klockan är snart 7 och jag tror jag sov allvar 20 minuter. Men alltså jag vet inte, det är fett oklart. Let's find some pie. Oh my god, oh my god. Kolla, vi har pie, vi har vaniljsås, alltså det är färdigkött med ju där. Och sen har vi så att nu ska jag äta paj, njuta av livet. Jo, alltså jag ser på något jättesåhär mindfuck-program. Och det är verkligen såhär hur man lurar och såhär trickar hjärnan till att tänka och tycka som man själv vill. Och typ såhär, alltså när man väl får höra svaret, då är allting så logiskt. Men när de väl säger det, alltså frågan, då blir man bara... Alltså jag vet inte... Nej, jag vet inte vad det svaret är. Men ibland har jag varit så stolt över själv att det är 2. Och de bara, rätt svar är 2. Och man bara, yeah, damn bitches. Ibland var bara, rätt svar är 48. Och de bara, svaret är 3. Och man bara, inte så att... Det program, vad fan är för, vad är vi för kanal på ens? Vi är på National Geographic. Det är bra. Och där har de ett, vad heter det, Brain Games. Ja, då heter programmet Brain Game. Så det är så jätteintressant och så. För då verkligen hur man så här gör illusioner och lurar gärna via frågor. Och typ hur man kan få en bild och få färg bara för att fokusera på en punkt där man trött. Alltså hur man gamblar människor. Alltså jag tycker det är så intressant. Så det ser jag på. Har ett typ min paj. Alltså jag slickat rent den. För här ska jag inte slösa på vaniljsås. Så att... Nej.
Ja, inte så mycket. Känner att jag är lite matkoma, men vad är det om 100 år? Även fast det känns lite ovant att säga det, så säger jag hej då. Vi syns imorgon. Glöm inte gilla, kommentera, promenera och trycka för kameran för att gå en video. Så skulle det vara gulligt. Glöm inte vart jag älskar er. Så här kör imorgon. Puss och kram.